mitt nya liv. Ja, det är skådespelarjobb hit och dit och det är cash och allt möjligt. Man ligger ute rätt mycket på, ja, på vägarna och kör fram och tillbaka till olika inspelningsplatser. Och det är allt ifrån den här sjön vi ska vara vid och sen ett annat ställe. Det är det livet jag lever nu. Jag har vant mig vid det. Jag har hållit på med det en dag. Ja, jag trivs rätt bra med det kan jag säga. Hej. Jag har klätt om till Börje. Andra inspelningsdagen. Ja. Här är kameragrejer och allting. Det är precis som så det ska vara när man spelar in film. Dag 2. Inspelning. Jag har på mig Börje utstyrseln. Vi har ändrat flaskan. Det stod mjöl på den från början. Nu har vi ändrat det till Börjes bästa. Min egna sprit. Men bästa med E. För att jag är lite... inte så bra på stava. I filmen alltså. Min karaktär. Så det är Börjes bästa. Ja. Och där också. Ja, jävlar. Jag var där nere och trodde att det var långhuset jag såg. Nej. Här var det. Det var jävlar med skillnad det. Coolt. Min tredje inspelningsdag. Kommer sätta några coola scener. Jag raggar munken. Ja, jag kallar inte det. Jag kallar han Ragnar. För det är det han heter. Lite hangarscener. Vi ska fixa med flygplan. Sånt där som vi gör. Ja, det är inte mycket mer att säga idag. Inspelningsdag 3. Börje och Ragnar. Hej. Börje älskar kakor. Alltid gjort. Havreflarn. Och hokta på. Det heter ju något annat men. Det är det Börje äter och banan. Monster Energy Drink. Och jordnötter. Mm. Det är Börje-dieten där. Monster kan vara vilken som helst. Spelar ingen roll. Men måste jag hjälpa till lite grann med The Crew. Du vet, det är fullt upp. Men så är det. Actors Life. Peace. Out. Vi packar rekvisita i bilen. Mattias. Lätt saltade. Kommer kameramannen. Ja, kom här. Jag gör lite... ja. How to juggle with how to juggle with a grenade, yes. I only can do two, yes, so two, oh shit. Snyggt! Precis innan tagning. Så gå in där och se planet. Så att, ja, ett par sekunder så kommer man ropa Börje och då ska jag in där. Ja, det är så är det att spela en film. Jag måste svänga av kameran, hej. Jag är inte ens avvist när min stunt double är med där. Jag får inte flyga på honom själv. Häng på piloten, min väst, caps. Så jag får stå här när de flyger. Nu är det pilotscen. Sitter i plan. Ska flyga lite grann själv. Men jag låter någon annan filma när jag flyger. För jag måste hålla händerna på spakarna så att säga. Det Börje gör det är att han byter t-shirt. Olika scener, olika t-shirts. Zombinoid. Det är när jag är lite ball. BP när jag meckar. Kortärmare när jag köttar. Hej! När man är på campingar, speciellt i Hamburgsund, då är det ju viktigt att låsa dörren. För de som är engelska,
Pratar engelska. Look the door. Ja. Nu är det dag 5. Helt nyvaken. Jag har bärt lite jordnötter och lite Ramlösa citrus. Men. Nu är det att rulla iväg till base camp. Äta lite frukost och åka och mucka med ett epa-gäng. Står och ska käka lite frukost på vårat base camp och upptäcker att det fanns just bara lite chips kvar. Kameramannen som jonglerade, han står där borta. Som att han försökte hindra mig från att gå in i köket först. Vi ska se här. Ja, där kommer. Ja, då kör vi lite movie shoot. Där ute är det en bil. Sitter i planet. Kör lite filminspelning. Kameramannen David. Ska vi säga hej? Men ja. Men sluta då. På väg till ICA för att köpa någon. Ja. Någon dricka. Och någon macka kanske. Jag har blivit hes i halsen för att min karaktär Börje gapat och skrikit hela dagen. Halva dagen i alla fall. Eller ja, en timme nu. Men det gjorde sitt. Så är det i alla fall. Där är man movie star. Ja. På väg till campingen. Badplats i Bullaresjön.